Ja. Jag kommer då från Stockholm Quality Outlet. Mitt namn är Johan Lagerdal. Jobbat på IVG nu här i snart 7 år. Jobbat med Stockholm Quality Outlet. Som ni ser här är vårt nya reklamspråk som vi kommer köra nu ner på en mässa som heter Mappic. Där vi marknadsför 15 minuter till Bromma, 25 minuter till Arlanda. Ja, vilka är då IVG? Jag tänkte bara snabbt presentera vilka vi är. Och vi är en av de ledande aktörerna vad gäller strukturerade fastighetsprodukter. Det låter jättetråkigt, men vad det är för någonting så är det en liknande svenska AP-fonderna kan man säga. Vi har 45 fonder, 200 anställda, över 100 institutionella placerare. Vi är verksamma i 18 länder i Europa. Vi kom in i Sverige 2005 faktiskt, men det var 2006 som vi köpte Barkarby Järfälla Säby 3:22, även kallat Barkarby Handelsplats och Stockholm Quality Outlet. Fastigheten ligger i en tysk pensionsfond och ska fråga hur många är det som har varit på outleten? Tack så mycket. Ställer frågan så här, hur många har inte varit där? Då är du välkommen. Vi har gjort en jätteresa faktiskt. När vi kom in 2006, då kom vi in på en marknad som galne Gunnar hade visat att det är så här man jobbar med lågpris. Jag kommer ihåg att om man skulle köpa Levi's in så åkte man till Arninge. Där fanns det en butik som hade en andrahandssortering. Det var uttalat andrahandssortering. Det här med outlet, det var jättejobbigt för människor. Det var jättejobbigt för oss. När vi tog över 2006, så tog vi över outleten. Då jobbade vi egentligen emot människor. För vardagen såg ut så att outlet var trasigt. Det var missfärgat. Dåliga sömmar. Andrahandssortering. Hade du tur kom det här med 2 högervantar. Liksom. Det här är jättesvårt då för oss då att locka till oss välkända märken och säga, kom igen nu, sänk priset och sälj. Det skadar mitt märke, sa ju företaget. Vi hade människor som kom från Järfälla. De kom hit till outleten. Så ett snabba klipp, gå hem och så var man klar där. Liksom. Vi från vår sida, vi jobbar med något som vi kallar för köttfärsreklam. Alltså man har produktreklam. Kom och köp makaroner för 9,90. Ja, så kommer man dit och köper sina makaroner så går man hem sen. Så de är klara för dagen. Vi hade höga vakanser, 10-15%. Vi hade svårt att hitta liksom affären i vår affär. Så då började vi faktiskt. Vi kom på att vi måste utbilda oss själva. Vi måste utbilda våra kunder. Vi måste utbilda kundens kund, vilket faktiskt är de som går och handlar i butikerna. Så vi satte igång och gjorde outletskolor. Mycket var på nätet. Du kan slå på den här filmen. Det här var något som vi körde på vår egen hemsida. Det var på 1960-talet. Fyrbarnspappan amerikanen Harold Alfond grundade den första outleten. 49 år senare. Outleten har blivit ett välkänt koncept där gemene man handlar runt om i hela världen. En outlet är ett forum där stora och välkända företag säljer delar av sina produkter till rabatterade priser. Stockholm Quality Outlet invigdes i mars 1998 och består av cirka 55 butiker. Vi är den största outletanläggningen i Sverige. Här hittar du framförallt modebutiker både för herr och dam och dessutom sportmärken. Hit kommer besökare från hela landet, men även en hel del utländska turister hittar hit. Våra dörrar är öppna för alla. Välkommen! Nu när jag vet att alla här inne faktiskt besöker oss kan vi även säga att han är en gammal film. Vi har ju väldigt mycket nya märken. Och det började faktiskt 2010. Då sa vi, nej, vi har fått nog. Vi måste visa att vi har en bra enhet här. Vi måste hitta rätt butiker. Vi måste utbilda butikerna. Utbilda våra kunder. Och vi måste skapa en ny kommunikation. Så
Som sagt, var det 10-15% vakans. Vad gör man då som fastighetsägare som förvaltar pengar åt pensionärer i Tyskland? Ja, man gör inte som vi gjorde. Vi börjar säga nej till hyresgäster. Det gör man inte. Fast vi gjorde det. Vi sa att vi måste fylla ordet kvalitet i Stockholm Quality Outlets. Människor som kommer till oss, de ska inte komma och tro att det är galne Gunnar man kommer till. Du ska komma hem en höger och en vänstervante när du kommer från oss. Så vi sa nej till butiker som vill komma och sälja, förlåt men skräp. Man skulle stå och rycka i såna här lådor på golvet. Och det är inte kvalitet. Vi måste höja vår lägsta nivå. Vi måste hitta rätt märken. Och ni som har varit där idag vet att det finns väldigt stora märken. Hugo Boss, vår senaste Bodyshop. Levi's har kommit också. Tommy Hilfiger och så vidare. Vi har höjt lägsta nivån jättemycket helt enkelt. Vad vi ställas, den stora utmaningen för oss som har skrivit, när vi säger till våra hyresgäster, vi ska inte göra produktreklam längre, eller köttfärsreklam. Vi ska inte peka på att det kostar 39,50 eller vad ni gör för någonting. Vi måste skapa en destination. Vi måste ju att människor vill komma till hit, till oss. Och så fort ni kommer till grinden, då så ska butikernas ansvar ta över och försöka få in dem i varje butik och sälja, ge er alla ett klipp. Ge er alla en möjlighet och en vilja att komma tillbaka och göra ett nytt klipp. Det är så vi vinner kunder i längden. Är kläderna felsydda? Så ingen kommer tillbaka. Du kommer tillbaka och lämnar tillbaka och säger, jag kommer aldrig mer komma tillbaka. Du kan inte sälja overallen mitt i sommar. Du måste sänka priset rejält då. Vi fick börja marknadsföra oss på ett helt nytt sätt. Vi försökte skapa en värld med fokus på destinationen. Vi sa det, en värld att fynda i. Det spelar mycket på känslor, de här vackra människorna som kommer gå i de här fina kläderna i en värld av varumärken med Stockholm på ett outlet. Jag körde väldigt mycket på TV och hoppas alla har sett den. Vi körde gratis bussar, för det är ändå så att åker du kommunalt till Oskar hit, då tar du tåg, går av, och så väntar du på bussen, så tar du bussen, stannar, och så ska du gå, och så köper du en högervante och så åker du hem. Kom igen. Vi hade gratisbussar i Stockholm. Sätt det här, vi kör dig till grinden. Och så får ni komma in. Vi hoppades på att människor skulle bara snacka om det här. Kom igen, vi åker dit och fyndar. Var det någon som var klok och skrev, vad är en destination, står på tavlan där. Jo, det är ett ställe som, vad står det, som erbjuder något unikt och oväntat. Vi har jättesvårt att säga, kom och köp en grön tröja i storlek 38. Kanske inte finns. Kom dit och köp en tröja i storlek 38, det kan vi säga. Något unikt, och du kommer komma tillbaka. Vi har pekat på smartare shopping. Vi hade alltså en reklamskylt där utanför NK. Skjortan ska inte kosta skjortan. Det kan inte finnas. Vi har gjort reklam på bussar, båtar, radio, tv. Gå ner i hemsidan nu, så vi har inte kvar den här svarta logotypen, utan nu är den, får ni gå in och kolla, nu är den lite annorlunda. Vi jobbar med Twitter och Facebook. Det här är då för att vår vardagliga kund kommer från huset bredvid. Han går ju 500 meter eller några kilometer och han kan ta sig lätt hit. Många kommer ju, de är bilburna. Men vi vill komma åt dem som bor i Uppsala, Västerås och Enköping också. Då måste vi skapa någonting mer, en vilja att komma hit. Varför ska de åka så långt? Jag har ju kunder som faktiskt tar mellan 12 och 14 timmar att ta sig hit. Men de gör det. Kineserna och japanerna, de älskar att shoppa, speciellt på Vagabond. Där har de stora väskor de kommer så här, ja. Jag tar alla skor på den här hyllan, för det är så billigt för dem.
Så åker de hem, så säljer de. Ja, varför kommer man till Barkarby? Jag skrev 95 och 5% där uppe. 95% basic shopping, 5% premium shopping. Och vad egentligen försöker säga är att det här är någon slags tumregel som finns någonstans på marknaden. Frågar någon annan så kommer de säga en helt annan procentuell siffra, men jag kan slå för den här ett tag till i alla fall. För att handla en liten mjölk, hur långt tar man sig då? Ja, gärna så kort som möjligt. Jag går in, tar den och så går jag hem och så är klar. Jag köper det i min närmsta butik. Ska jag köpa ett par gin som jag inte behöver ha något speciellt märke på? Nej, men då åker jag till min närmsta butik och köper den. Det kan vara ett närcentrum eller liknande. Det skapar ingen destination. Men det fyller ett behov. Vi har här en quality outlet. Vi vill gärna säga att den är den största i Sverige. Men till ytan så är den ju inte det. Då är den faktiskt näst störst. För i Kungsbacka i Göteborg är ju 5000 kvadratmeter större än våran. Och nu har de bygglov på 5000 till. Men vi har högre omsättning än de har. Så vi vill fortfarande kalla oss att vi är en av de största i Sverige. Vi har människor som åker från Uppsala, Västerås, Enköping för att komma hit. De går till våra butiker, de handlar och så åker de hela vägen hem. De kanske tog beslut på torsdagen, fredagen, sätter sig i bilen, åker hit och shoppar. Frågan är bara, vad gör de på söndag morgonen när de väl har shoppat här? Hur ska vi få dem åka från Uppsala, Västerås och Enköping för att komma hit igen? På lördagen, ja de har ju shoppat för pengarna här. Men vad gör de på söndagen då? De måste hitta på något nytt så de kan komma hit här på söndagen. Ja, så skulle jag berätta att Abba också är känd där. Det kan jag inte göra. Jo, men vad har det krävt oss? Jo, vi måste kunna vår marknad. Vi måste kunna platsen och våra kunder. Vi har gjort jättemycket marknadsundersökningar om allt möjligt. En gång hade vi HUI ute. De skulle göra en undersökning för oss då. Hur långt man faktiskt kör för att komma till Barkarby. Så vi satt oss där på Lilla torget där. Vi satt oss på Pizza Hut, han och jag då, för vi skulle träffas klockan ett. Vi båda var tidig. Så vi satt oss åt lite lunch tillsammans. Och så sa det, kommer du hit? Nej, så det brukar jag inte göra. Jag bor ju söder om stan, så för mig är det jättejobbigt att liksom åka hit. Så att, nej, och 30% är inte tillräckligt med rabatt för att jag ska åka. Jag jobbar så mycket, så åka dit, 30% rabatt, och jag vet ju inte ens om grejerna finns där. Nej, jag handlar inte. Jag tycker inte det är värt 30% rabatt. Nej, då skiter jag i det. Ja, men vilken snygg kostym du har. Ja, jag köper på Flippa.com. Ingen stan. Vet vi är ganska prismedvetna, så vad kostar det? 4000 någonting sådär. Ja. Vi gick upp till centrumkontoret, vi hade en genomgång vad vi ville och så vidare. Och han sa ju fortfarande sådär, ja men 30% rabatt, det räcker inte. Vi måste ha mer rabatt. Ja, tack för oss. Avsluta mötet och så vidare. Så gick vi dit, så sa vi det, men vi kan ju dela taxi då, inte Stockholm. Vi har ju kontoret i stan också. Så, ska vi inte slinka in på Filippa K liksom, och kolla lite grann? Jo, då visst han. Det är min favoritbutik. Ja, gick vi in där. Nu mycket Filippa K här, men ja. De får över 85% rabatt där, Black Friday. Det är en annan sak. Så gick vi in på den här butiken och så sa han, åh, titta Johan, där är min kostym. Gå fram där. Hänga på dem. Du, de har gjort något fel. Ja, vadå? Kostar 1200 spänn. Det är ju samma kostym som jag har på mig. Ja, så välkommen. Här kan du fynda. Då tog en kostym, gick in och testade den. Kom ut, han såg ut som ett åskmål. Gick direkt fram och sa, ja, jag tar den då. Sen satt han hela vägen i taxin och sa det. Fasen, jag skulle kanske åka hit fler gånger. Man kan göra riktigt bra fynd. Nu hoppas vi att han berättar för 10 personer. Och så att han tar med sig sina kompisar som bor i söder om stan och kommer hit.
Ekonomiska resurser. Jo, det måste det finnas. Och vi måste utveckla oss. Det var någon klok människa här på morgonen som sa, ta ett steg framåt eller ta ett steg tillbaka. Väx eller avveckla. Vi har högre marknadsbudget nu än vad någonsin har haft. Vi jobbar jättemycket. Vi har starka ägare som är långsiktiga. Vi jobbar med en proaktiv förvaltning på området. Och tro mig, vi har mycket kvar att göra. Så jag säger, vi är inte bäst än. Vi måste göra lite till. Vi har återinskaffat marknadsrådet. Vi tog bort det ett tag. Det var också en klok människa som jobbar med ABBA som sa att har du för många människor i ett rum så kommer man ingenstans. Och vi märkte när vi satt med våra hyresgäster så att vi slutar med produktreklam, vi ska börja med destinationsreklam. Då sa ju alla nej, gör inte det. Nej, varför då då? Jo, för att när vi plockar in 100 skor och ska sälja dem så vet vi direkt på måndagen hur många vi har sålt. Då kan vi bara räkna och säga att det här har varit en jättebra helg. Men om vi ska ha destinationsreklam, då kommer inte vi sälja den där skon. Nej, då har du rätt, sa vi. Men det kanske kommer fler människor in i din butik så du kan sälja hela ditt utbud. Ja, jo. Jättesvårt att övertyga dem. Så jag sa, nej, sätt ner foten. Vi kör destinationsreklam. Vi bestämde det. Och sen var det bara tålamod. Väldigt mycket tålamod. Och det vände. Vi ökade 25% ökning i antalet besökare. Så vi har nu snart 1,5 miljoner besökare per år. Vi ställer oss frågan hela tiden. Vi måste ge kunden en ytterligare anledning att komma tillbaka till oss. Och då är det så här. En stjärna var ju, ja, intressant. Två stjärnor var, vad var det nu? Värt en omväg. Och tre stjärnor var, värt hela resan. Eller värt ett återbesök. Att handla en gång till. Det som är viktigt. Så vilket mervärde kan vi ge från i Barkarby? Varför ska vi komma tillbaka om vi nu pratar handel? Så varför ska man nu komma till Barkarby då? Det här är en jättefråga. Vi är 75 personer här nu då. Man ska komma på varför ska man komma tillbaka? Hur skapar vi en destination för att bygga vidare på vad vi faktiskt redan har? Vi har en av Sveriges bästa handelsområden. Vad är då nästa steg? Ska vi bygga vidare på handel? Eller ska vi bygga något annat som kompletterar handel? Frågar du mig och vårt företag så tror vi nu ska vi komplettera handel. Och det finns jättemycket att göra på det. På den grejen. Vi måste alltså hitta de här hålen för att skapa oss vår produkt i Barkarby. Vår identitet. Vi hade ju ganska lätt, för vi hade ju en outlet att bygga på. Vi hade ju redan ett rykte, tyvärr fel rykte i människors ögon. Och när du frågar ni någon i er familj i närhet så kommer alla säga det. Outlet, ja visst det är missfärgade produkter. Ja, nej det är inte det. Vi jobbar fortfarande med det. Jag bråkar min familj till och med. Det är inte missfärgat, det är inte trasigt, det är kvalitet. Ja, men då kan man då ha rabatt, bla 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 bla, och så är vi där. Jag tror på tjänster och upplevelser. Jag tror det är dit vi ska. Inne på universitet också, så det är helt rätt. Tack för mig. Har du några frågor, Johan? Mm. Nej. Jag hade en, jag blir lite nyfiken här när du säger som handelsföreträdare då att det inte ska vara mer handel. Utan mer... Handel föder handel. Har det gjort väldigt länge. Jag är tvåbarnsfar. Jag har tvillingar. Tvillingtjejer. Jag har då två systrar. Varav en syster har ju då tre barn sedan tidigare. Jag har en poäng med det. Kommer. När jag nu kommer till mina föräldrar och säger, kan ni ta barnen? Ja. Mm. De har ju tre barn de har tränat på innan.
Så det finns en avtagande marginalnytta på barnvaktstimmar. Så är det ju. Och det finns även avtagande marginalnytta på shoppingtimmar. Se på er själva. Har ni gått en hel dag på IKEA? Kommer ni spendera 5 timmar någon annanstans? Jag tror jag svarar på frågan.